Spirit Night här i Göteborg. Det är lördag 13 juni, håller på att säga januari, men det är inte juni. Och vi kommer ha en fantastisk kväll tillsammans. Solen skiner där ute och det är varmt, men jag tror att vi ska få det ändå varmare här inne. Halleluja! Går det att få ett halleluja på det? Därför att Jesus är här. Därför, i Bibeln säger, där var två eller tre samlad i hans namn. Där han lovat att vara mitt ibland oss, eller hur? Och vem är det Jesus representerar? Jo, han representerar himlen. Det betyder att hans frälsning är här. Hans läkedom är här. Hans befrielse är här. Hans liv är här. Himmelsk liv är här precis i denna minut och denna stund. Så det är han som är Herre över himmel och jord, kungars kung och herras herre, så vi önskar välkommen. Tänk om Jesus, tänk oss några sådana här förhäng nu på den här väggen. Så vet vi det att Jesus står bakom där. Tänk dig, hur skulle du och jag vilja introducera Jesus? Han står och lyssnar. Och så ska han strax komma på scenen. Hur skulle man introducera Jesus Kristus? Kungars kung och herras herre. Får vi välkomna honom in på scenen. Han som har skapat himmel och jord och havet och allt som är i det här. Jesus Kristus. Han som tog din och min synd. Ska vi välkomna honom? Ska vi ge honom en applåd? Ska vi välkomna kungars kung och herras herre? Halleluja. Ja, vi kan bättre än som så. Halleluja. Halleluja. Då tänker man direkt på, nu känner man direkt den heliga andes närvaro. Därför man välkomnar Jesus Kristus. Halleluja. Du vet att man brukar säga det att kvinnor dock man gör många saker på en gång. Men vi män, vi kan bara en sak. Men jag tror det, om vi allihop slår oss ihop och gör bara en sak den här kvällen. Vi fokuserar på Jesus. Du vet att små barn, de lyfter ibland sina händer. De vill upp till sina föräldrar. Vi behöver lyfta våra händer. Därför vi behöver komma upp till våran pappa. Gud, vår far, vår pappa. Vi behöver honom mer än någonsin. Så jag föreslår det att vi ställer oss upp. Och så ska vi ta en stund och lovprisa Jesus Kristus. Halleluja. Ska vi lägga den här kvällen i Guds sina händer. Himmelske Fader, vi tackar dig. Vi tackar dig för att du är så fantastisk. Vi tackar dig för att du är här just nu. I kraft av ditt ord, i kraft av ditt vittnesbördsord. Som tillsäger att där var två och tre samlade ditt namn. Där är du mitt ibland oss. Så vi vill tacka dig Herre, därför att du är mitt ibland oss. Här och nu, just denna sekund. Vi tackar dig för din närvaro. Halleluja. Vi tackar dig för din närvaro. Vi tackar för att du ska tala till oss. Halleluja. Det finns folk här som har rest långt. Därför vill de ha tag på dig Herre. Därför idag ska de få smaka och se att du är god. Att du är fantastisk. Halleluja. Halleluja. Jag vill uppmuntra du som tittar på. Alltså stäng av allting annat som kan störa. Fokusera på den här sändningen. Dela gärna med dig vidare och tipsa någon annan kompis, någon annan granne om att det finns ett möte på Vision Sverige som du bör få med dig här och nu. Halleluja. Vill du, har du behov av att sända in ett bönämne så kan du göra det på sms 72 721, och i den mån vi har möjlighet och tid så tar vi det med på slutet av sändningen. Men skicka in det i alla fall så tar vi det med för eller senare. Jag vill passa också på att önska er alla ihop ett extra gott och varmt välkommen. Halleluja. Så låt oss rätta våra blickar på himlen. Och låt oss lägga den här kvällen i Jesu fantastiska händer. Ska vi göra det? Halleluja. Varsågod Anders. Tack så jättemycket. För er som inte känner oss, vi heter vi Maria och Anders. Och vi är jätteglada att vara här. Och för den här helgen och för den här dagarna så fick jag
några ord här. Vi ska inte sjunga dem, men jag ska läsa det innan vi sjunger någonting annat här. För jag tror det är till den här kvällen också. Det handlar om hunger och det handlar om törst. Så lyssna på de här orden. Gud, du ser min hunger. Gud, du ser min törst. Jag söker dina vägar. Att se ditt rike först. Jag öppnar upp mitt inre. Jag höjer upp min röst. Jag kommer för att tillbe. För evigt är du störst. Som en refräng som kom till mig igår här. Du är min källa till liv. Det levande brödet från Gud. Hos dig får jag släcka min törst. Ditt ord är ljuset på min stig som leder mig rätt. Halleluja, halleluja, halleluja. Kom heligande med renhet. Kom heligande med din kraft. I dig så har vi vår styr. Kom med din fullhet, kom med din renhet, Herre.
Gör ditt verk bland ditt folk, Herre. Gör ditt verk i våra hjärtan, i våra liv denna stund. Halleluja. Halleluja. Tack för Jesu blod. Det blodet renar mig. Och vi tackar för Jesu blod. Ni vet att när en födsel ska till så måste fostret vända sig. Först måste fostret vända sig för att det kunna bli en naturlig födsel. Och det är någonting som Herren vill vända. Kanske i någons liv här ikväll. Någonting som Gud vill göra nytt. Som han vill vända, som han vill förändra. Så bara ta emot det ordet. Att Herren vill förlösa. Men först måste det vändas i ditt liv. Kanske det är omständigheter. Kanske det är hela ditt liv som måste vändas rätt. För att kunna få vara med om en riktig förlossning i den heliga ande.
kraften. Och sen vet ni, så kommer kraften som ska till för födseln här. Och den är här ikväll. Kraften är här. Kraften är här. Genom Jesu blod finns inga begränsningar. Ett flöde som ger liv, som ger kraft. Halleluja. Strömmar av regn faller över oss. Strömmar av våren, höstregn är här. Strömmar av regn faller över oss. Strömmar av våren, höstregn är här. Ja, strömmar av regn faller över oss. Strömmar av våren, höstregn är här. Strömmar av regn faller över oss. Strömmar av våren, höstregn. Guds härlighet fram, som vattnet bryter igenom, så bryter Guds härlighet fram, som vattnet bryter igenom. Som vattnet bryter igenom. Låt det bryta igenom. Bromsa inte den heliga ande. Så bryter Guds härlighet fram. Ge utrymme för den heliga ande i ditt liv. Som vattnet bryter igenom. Låt det bryta igenom. Så bryter Guds härlighet. Det kommer strömma. Strömmar av regn. Halleluja. Faller över oss. Strömmar av våren. Och höstregn är här. Strömmar av regn. Offerlammet. Åh, vi lyfter ditt namn, Jesus. Åh, Jesus, du
underbar. Bara tillbe Jesus. Bara tillbe honom. Det är dig som jag älskar. Jag vet att den heliga ande vill verka. Och ibland så gör vi så här att vi lägger filter på våra bilder. Nu vet ni, man kan lägga såna här fina filter. Men nu är det så här att den heliga ande vill inte ha några filter över ditt liv. Han vill ha dig transparent ikväll. Transparent, så som du är och så som han har kallat dig att vara. Så no filter, säger vi. I den heliga ande kommer vi inför Herrens. Kommer vi inför Herren heliga ande. Åh, Jesus, du är underbar. Åh, Jesus, du är underbar. Var till med Jesus. Det är dig som jag älskar. Det är dig. Jag vill ge allt som jag har. Åh, Jesus, du är underbar. Halleluja. Halleluja. Ja, vi bevarar smörjelsen här. Vi bara bevarar närheten. Halleluja, halleluja, halleluja. Tack Jesus. Vi behöver det nu. Halleluja. Låt oss bara lyfta våra händer mot himlen återigen. Bara ställ din frekvens in på Jesus Kristus. Därför vi kan inte göra någonting i oss själva. Men han kan göra allting. Halleluja, han kan göra allting. Sätt din förväntningar på honom. Därför han ska göra det. Han kommer att göra det. Halleluja. Gud älskar hungriga hjärtan och människor. Sal är de som hungrar och törstar. För de kommer att bli välsignad. Halleluja. Halleluja. Vänt inte liksom på någon tidpunkt i mötet. Bara sätt din fulla förtröstan på Gud här och nu. Just den här stunden. Bara fortsätt spela, Anders. Halleluja. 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 Bara låt oss köra upp volymen lite grann. Låt oss bara yes. Bara fokusera på Jesus. Bara piano. Fokusera på den heliga ande. Bara önskar han välkommen i ditt liv. Ja, Jesus. Jag ska göra någonting jag inte planerade att göra. Nana, can I please ask you to step out into the hallway? Bring your daughter with you, please. If you just stay ahead of the camera, please come forth.
De här har åkt ända ifrån norra Sverige för att vara här. Vi andra har kanske suttit hemma i soffan och funderat på, ska vi åka in på möte? Vi bor här i Göteborg. Men de här har åkt ända ifrån, vad heter det? Älvsbyn. Jag googlade en gång på Älvsbyn på Google Maps. 15 timmar i bil. De ska åka bil. När var det senaste du åkte 15 timmar för att komma på ett möte? Jag bara frågar. Jag bara undrar. Det kan vara en temperaturmätare på din hunger och min hunger. Jag upplever det här. Swedish or English? English? Bara uppleva en helig ande säger till er. Jag kommer att välsigna er. Och belöna er. Därför att ni prioriterade mig. Med er tid. Och med er medel. Därför ni valde att åka för att få mig. Helige ande, var kommer just nu över er. Gud kommer belöna er för varje kilometer, varje mil ni har åkt, för varje krona ni har investerat. Ni kanske ser det på som att det var kul att komma till Göteborg. Men Gud tänker så mycket längre än det. Så mycket djupare än det. För Gud vill använda er, mamma och dotter, till att nå andra. Som exempel på att det är värt allting att följa Jesus. Halleluja. Halleluja. Kiva babandia. Vi bara välsignar dem. Två eller tre är samlade i hans namn. Där är han mitt ibland oss. Vi behöver inte vänta. Han är därifrån klockan 19.00 och innan. Halleluja. Åh, tack Jesus. Halleluja. Åh, tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Är man hungrig så åker man. Så är det. Halleluja. Jag håller på att säga varsågod och sitt. Men de flesta sitter redan. Men ni andra kan ju också sitta om ni vill. Halleluja. Det är härligt när Gud talar. Det är härligt när Gud talar. Du vet, jag och min fru, vi har bott 14 år i Göteborgsregionen. Och jag som är norsk, det är till och med så att jag börjar bli lite göteborgare.
Till den grad jag till och med kommit på en Göteborgs vits med Hanna och Marcus Blom, så får man väl säga att det blommar i Göteborg. Den var väl bra, va? Välkomna ska ni alla vara till Holy Spirit Night. Tror att ni alla ska få någonting ifrån Gud. Vi tror att Gud ska tala till er allihop. Vi har haft en fantastisk helg så långt, vill jag säga. Igår talade en viss norrman, utan vi ska nämna namn, och talade hur viktigt det är att prioritera Gud framför, eller med sin tid och med sina resurser. Helene fortsatte idag i morse med frågan, är du villig att betala priset? Marcus, då pratar jag om bibelskolan idag från klockan 9 till 17, schoolofsupernatural.se. Och Marcus fortsätter med att det kostar att få tag på smörjelsen. Och Hanna sa det att vill du, vad ska jag säga, den som är kristen vill följa Jesus, man tar upp sitt kors och dö för sig själv varje dag. Halleluja. Så vi måste dö ifrån oss själva för att få tag på det liv som Gud har för oss. Ska jag ta några snabba pålysningar? På era stolar så ligger det här kontaktkortet. Det får ni gärna använda. Vill ni hålla kontakt med oss så fyller ni bara i kontaktinformationen. Vill ni vara med och stödja vårt arbete för reformation i Skandinavien, så, och likaså Marcus och Hanna, så får ni gärna notera era namn även på det. Så det är också nämnt. På era stolar ligger den här fina broschyren som talar lite om vad vi håller på med. Ta med den gärna hem. Vi har flera stycken, så det går bra att du tar med den. Du får gärna också ta med och dela ut och läsa mer om det arbete vi gör. För den som är lite extra skarp och uppmärksam vill se det att det står här 10-13 juni, alltså idag, så står det Scandinavian Faith Convention. Det var ju så att från och med onsdag till och med idag så skulle vi ju haft en konferens med två amerikanska talare och en man som är pastor i Ukraina, från Kiev, som heter Henry Mandava. Ukraina är inte med i EU, så då fick man inte lov att komma in i Sverige, och heller inte de sa utan amerikanerna, som då givetvis är utanför EU. Så ingen av dem fick komma in, så vi får flytta fram i tid. Men det återkommer vi till. Nu är det så också att vi har ett planerat, vill jag säga, planerat med streck under, bonusevent 26 och 27 juni, alltså om 2 veckor. Och då är det planerat att Jennifer Evars ska komma in ifrån Turlock i USA. Hon har skrivit flera viktiga och böcker som har fått mycket uppmärksamhet. Hon har varit med oss förut och vi har varit hos henne. Hon ska komma här i Jesu namn. Det är två saker jag ber dig stå i tro tillsammans med oss. Det ena är att gränsen öppnas innan 26 juni. Och det andra är att vi kan samlas mer än 50. Får jag damen på det? Det var tamt. Får jag damen på det? Amen. Det var bättre. Så kom ihåg det. Hon är, och det är så pass säkert att hon har bokat sin biljett. Biljetten är köpt och betalt. Vi är så taggade. Tyvärr per dag så är det bara 50. Men vi kommer söka polisen. Och fråga om inte vi i alla fall kan samlas det dubbla. Så får vi se. Amen. Vad mer? Vi kommer ha 5 spännande också events utöver hösten. Börjar i september med Sharon Stone. Och sen är det 1 i mitten på oktober, 1 i slutet på oktober, 1 i mitten på november och sen har vi 1 i början på december. Så det är full fräs utöver hösten, men vi kommer ha det mycket jobb och väldigt, väldigt kul. Och därför behöver vi dig. Vi söker även medarbetare. Vi behöver dig som kan vara med och hjälpa till med alla olika saker. Så vill du, har du intresse av att hjälpa till, inte bara ta emot men att ge ut, så vore vi glada om du hör det ifrån dig. Då kan du antingen ta med det här kortet eller den här broschyren, för där står det även
vårt kontaktinformation på hur du kan nå oss. Så vi behöver dig. För vi bygger för Guds rike i Sverige och Skandinavien. Och vår vision där är reformation Skandinavien. Det är det vi drömmer om, det är det vi ber om, det är det vi längtar efter till den dagen vi flyttar hem till Herren. Reformation i Skandinavien. Amen. Halleluja. Många får den här frågan, vad vill du leva för? Men jag tänker så här, vad vill du dö för? Vi ska ju alla dö. Man brukar säga att det är två saker som är säkert i livet. Det är skatt och det är döden. Klart? Nu blev det tyst. Jag vet inte varför. Men det är två saker som är säkert. Då kan man lika gärna tänka så, vad vill du dö för? För vi ska ju ändå dö. Men vi flyttar till en bättre adress. Tänk som så. Vi flyttar till en bättre adress. Halleluja. Vilken dag det ska bli. Nu ska vi ta upp ett Herrens offer. Vi har slutat att säga kollekt. Vi tar upp ett Herrens offer. Därför är vi offrar till någonting stort. Vi offrar till Herren. Vi ger utav vårat överskott. Bibeln säger att sök först Guds rike. Okej? Okay? Vad är först? Vilken siffra representerar först? Det är nummer ett, eller hur? Vem är det som kommer, vad brukar man kalla den som kommer först över målstrecket? Här, vinnare är jag. Gud har kallat dig till att vara en vinnare. Amen. Gud har kallat dig till att vara över och inte under. Men det finns alltid ett pris att betala. Vad gör du med din tid? Och vad gör du med dina resurser, med dina medel som Gud har gett dig? Du vet att vi har en liten utmaning tekniskt här med videoprojektorn just idag. Men Kristin här kommer om alldeles strax hålla upp en skylt. Och jag kommer även också säga swishnummer och så. Nu tappar jag lite tråden, Helen. Yeah. Vinnare är jag. Så, frågan är egentligen bara, hur prioriterar vi Gud? Gud sa till Abraham, jag vill välsigna dig så att du kan bli till en välsignelse. Halleluja. Vi, du och jag är bara en kanal för att bli en välsignelse till andra människor. Amen. Halleluja. Jag vet inte vad du är, om du busringde på andras dörrar när du var liten. Är någon som kan erkänna sina synder? Ja, det är 90% har gjort det. Jaså, nu kommer det fram. Jag vet ni vad? Jag har lust att det är en sak vi ska börja med igen. Jag har lust att få tag på nu vad jag säger. Jag tycker verkligen vi ska börja med busringa. Men på ett välsignat sätt. Okej? Okay? Tänk dig att du har gått till ICA först. Handlat ett par matkassar. Och så sätter du framför en dörr. Och så ringer du på dörren. Och så lägger du på språng. Vad tror du skulle hända då i ditt område? Ha? Halleluja. Där står med, vad en gåva gett i hemlighet. Stilla många synder. Det har du inte tänkt på. Så jag vill härved offentligt uppmuntra till vi ska börja med busringning på ett välsignande sätt. Börja bli välsignelse. Kanske du ska köpa en blomma och ringa på. Tänk så, något annat. Du ska bara välsigna din granne. Många här flinar. Vet du varför? Därför att du kommer att bli en välsignelse. Du är kallad till en välsignelse för din omgivning. Praten bland dina grannar kommer till att gå som aldrig förut. Därför de kommer att undra, vem var det som parkerade den här blomman? Vem var det som parkerade de här isarkassarna med mat, kött och andra underbara kassar? Visst, Bibeln säger att det är större glädje att ge än att få. Om du kommer hit här och är deppig, så har jag ett förslag till dig. Ge i Herrens offer. Därför är det större glädje att ge än att få. Den är snabbaste vägen till att bli glad. Därför man blir glad när man ger. Där missar du en bra plats att säga damen på. Amen. Halleluja. Därför när man ger så blir man glad. Man blir uppfylld av glädje. Jag vet inte hur det är med dig när det är julafton. Man gläder sig så till att sina barn ska öppna julklapparna. Eller är det bara jag som känner så? Nej, jag ser så fram till att våra döttrar ska öppna de här presenterna som jag har köpt.
Därför det är en glädje att ge ut. Och du är ju kallad till att vara en välsignelse. Så jag vill bara uppmuntra dig till att vara med i arbetet för Reformation Sverige. Var med och så in i det arbete och det arbete som Hanna, Good News to All the Nations, blev det rätt? Som Hanna och Marcus bedriver. Halleluja. Så vi kan ge på olika sätt. Du kan givetvis ge kontanter. Du kan ge där ute på en sån här bankterminal. Och du kan också ge via Swish. Kristina, kan du stå upp? Jag tror du också kommer på skärmen. Du som tittar på, om du har lust att vara med och så in i det här arbetet. Så tar vi tacksam emot din gåva för det här arbetet. Vi kommer lova att förvalta det väl. Och så det in igen och igen. Många gånger om i Guds rike. Du kan också ge via Swish. Och numret är 1234 67 47 35. Kanske du ska vända lite på det, Kristina. Lite så här, pendla lite. 1 2 3 4 6 7 4 3 5 6 7 4 7 3 5. Ta det en sista gång. 1 2 3 4 6 7 4 7 3 5. Det står givetvis också på de här i broschyren och det här kontaktkortet, så har ni det även framför er. Halleluja. Så vill jag tacka dig för det du är med oss. Så ska vi ta oss och stå upp när du har gett en gåva. Kanske du kan spela lite annars under tiden. Så ska vi, när du har varit med och gett en gåva, så ska vi stå upp och fokusera återigen på kvällens budskap och det heliga ande vill tala in i ditt liv om. Så ska vi överlåta ordet till Marcus och Hanna. Tack återigen. Gud välsigne dig. Det sista av de sju breven i Uppenbarelseboken är till Laodicea. Och vi ska sjunga några från en bön om den heliga ande. Kom heliga ande. Och nu säger jag så här: om du inte kan den här sången, så bli inte bekymrad, utan var bara i bön. Var bara inför Herren. Bed med i de här orden. Kom helige ande, vi behöver dig nu. Kom, ge oss din frihet. Som är vita för vår nåd.
sångstund, utan det här är en stund när vi sjunger sånger och texter, där vi har en förväntan på att Herren ska göra någonting mitt ibland oss, när han ska göra någonting mitt ibland sitt folk. Därför är jag så glad att få sjunga ut Guds ord. Du är elden som kan göra våra hjärtan rena som guld. Ja, du har kläder som är vita för vår nakenhet och skuld. Ja, du ger salva för att svörja våra ögon för att se. Jesus, mer av dig, mitt hjärta längtar efter mer av dig, för min själ är svag, till dig ropar jag. Jesus, me.
Jesus. Vi längtar verkligen efter mer av Jesus i vår nation, i våra liv. Vi längtar och vi trängtar som hjorten längtar efter vatten. Så längtar våra hjärtan efter mer av Jesus. Vi vill se en ny Jesus revolution i vårt land. En ny Jesus väckelse där vi bara pekar på Jesus och på korset. Där vi dör bort ifrån vårt eget och vi bara längtar efter att Jesus ska bli synlig i våra liv. Halleluja. Tack Jesus, vi längtar efter mer av dig helige ande. Tack Jesus. Halleluja. Det är en otroligt stor ära för oss att ha Hanna och Markus här denna kvällen. Vi har umgåtts under dagen, de har varit här på School of the Supernatural i Sverige och undervisat fantastiska budskap. Och det har varit väldigt intressant. Terje började ju som sagt var igår kväll och tala om helgelse och att betala ett pris. Vad är viktigast i våra liv? Vad är det? Vad får väckelse kosta i våra liv? Sen fortsatte jag idag på skolan och undervisade första passet om: är du villig att betala priset? Då var inte Hanna och Markus här. Medan de kom in här så började Markus att ta upp precis, han talade exakt samma ord som jag talade på timmen innan. Alltså det var du sa precis samma budskap fast med andra ord. Är du villig att betala priset? Och vi har haft fantastiska samtal under dagen och man är så tacksam. Vi är så tacksamma att ni är här. Markus var med oss första gången vi startade School of the Supernatural här för 2,5 år sedan. Han var med när vi klippte det röda bandet och vi officiellt öppnade skolan. Och det var jättehärligt och det var vår första kontakt. Men idag kände jag att vi har verkligen hittat våra hjärtan. Vi har kopplat i våra hjärtan. Vi bär på samma saker för Sverige. Och vi längtar att få se samma saker över vårt land. Och det har varit en otrolig ära för oss att få sitta och diskutera och prata och dela våra hjärtan med varandra. Markus Anna, ni är en fantastisk välsignelse till Sverige och vi uppskattar er. Vi uppskattar den elden och passionen som ni verkligen brinner för och vill se över vårt land. Nu ser vi fram emot den här kvällen och vad Gud har lagt för budskap på ditt hjärta, Markus. Vi sitter med stor förväntan och med öppna hjärtan. Så välkommen. Du vill att vi kör en sång till? Ja, vi kör en sång till, säger han. Men då är han introducerad, så tar han över sen. Halleluja, tack Jesus. Namnet över alla namn, namnet över alla namn är Jesus. Jesus. Och tillbe Jesus. Namnet över alla namn. Låt oss tillbe Jesus. Namnet över alla namn är Jesus. Jesus överflödas. Överflödas liv och kraft. Strömmar ifrån dig och ger oss liv och hälsa. Låt oss tillbe Jesus. Namnet över alla namn, namnet över alla namn är Jesus. Jesus. Namnet över alla namn, namnet över alla namn är Jesus. Strömmen flödar fram med vatten som ger liv, ger oss liv och hälsa, frihet och frälsning från vår Gud. Sjung en sång om läkedom, om frihet och kraft, ja, om liv och hälsa från vår Gud. Strömmen flyter fram
med vatten som ger liv, men ger oss liv och hälsa, ja, frihet och frälsning från vår Gud. Nu tar vi i så den verkligen låter i kyrkan. Namnet över alla namn, namnet över alla namn är Jesus. Vatten som ger liv, ger oss liv och hälsa, ja, frihet och frälsning från vår Gud. Lyssna! Sången ifrån himmelen, med liv och hopp från frälsaren, jag gör den sjuke stark och frisk igen. Seger. Mitt tronsord ifrån Bibeln ger oss liv och hälsa, ja, frihet och frälsning från vår Gud. Namnet över alla namn, namnet över alla namn, vi sjunger Jesus. Ja, frihet och frälsning från vår Gud. Det finns en ström här ikväll. När Anders och Marie sjöng med oss tidigare här, strömmar av regn. Jag bara vill tala till dig som är med oss på Vision Sverige och du som är här ikväll i Frälsningsarmén på School of Supernatural. Det finns en ström ifrån himlen för dig ikväll. Jag hör den helige Ande tala just nu. Om du bara öppnar ditt hjärta, om du hungrar och törstar, så kommer Herrens ande med ström ifrån tronrummet direkt till dig här ikväll. Du behöver inga mellanhänder. Det går direkt ifrån tronrummet till dig här ikväll. Så nu bara önskar vi sjunger. Strömmar av regn faller över oss här ikväll. Och jag bara vill utmana dig som är här. Stå inte här, sitt inte här med ett stängt hjärta. Himlen är här, Gud är här, Jesus är här, den helige ande är här. Men nu önskar Gud att få komma till ditt öppna hjärta. Öppna dig här ikväll. Låt oss törsta, låt oss hungra, låt oss ropa efter det nya väckelseregnet. Herre, vi låter komma över Sverige. Det kommer ett nytt regn över Sverige. Låt oss be. Låt oss sjunga, låt oss ropa ikväll. Herrens ande här ikväll. Herrens ande vill vidröra Sverige ikväll. Låt oss enas med bönen och lovsången. Bara sträck dina händer, utgjut ditt hjärta. Vad faller över oss? Sjung från ditt hjärta. Höstregn är här, strömmar av regn, ja, faller över oss, strömmar av vår regn, och höstregn är här. Strömmar av vår regn, och höstregn är här.
finns bara en man. Halleluja. Halleluja. Bara välkomna honom. Välkomna den helige ande. Välkomna den helige ande. La mara la moro lo so, la mara la yala la zori, amara la se. Bara sjung i handen, sjung i nya tungor. La mara la zori, la mara la la si ala bo, la mara de de. La maria la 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 zori, la mara la de. Si ala maria la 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 so. Sjung i nya tungor, sjung i nya tungor. Ut ur ditt hjärta. Maria la la ria la la so lo boria la mara la re. Bara lyft din röst, sjung i nya tungor. Samaria boro lo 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 ria mara re li boria mana na re re ria la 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 so chi era no si alla maria la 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 la. Strömmen flödar fram med vatten som ger liv, med vatten som ger liv. Den dubbla strömmen flödar fram, den dubbla strömmen flödar fram med vatten som ger liv. Strömmen är här, strömmen är här. Den helige andes ström är här. Bara drick mina vänner, drick Herrens ande här. Bara drick, oh, bara drick mina vänner. Bara drick, strömmen är här. Det strömmar av kraft. Ja, det strömmar av kärlek från Guds tro, från Guds hjärta. Strömmar av kraft, strömmar av kärlek från Guds tro. Levande vatten flödar fram. Strömmar av liv, strömmar av kraft, strömmar av kärlek från Guds tro. Från Guds hjärta, från Guds hjärta. Det flödar fram. Strömmar av kraft, strömmar av kärlek från Guds tro. Levande vatten flödar fram. Jag vill ära dig. Oh, halleluja, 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 halleluja. Det strömmar av kraft, det strömmar av kärlek från Guds tro,
från Guds hjärta. Det flödar fram. Det strömmar av liv, det strömmar av kraft, det strömmar av kärlek från Guds tro. Levande vatten, det flödar fram. Bara lägg din hand på din granne. Och så bara ber du att denna sången får ske ikväll. Att det bara kommer en ström av kraft, ström av liv till din granne, till din syster och broder. Och ni som är med oss på Vision Sverige, bara lägg din hand på ditt bröst, eller på din fru eller man eller barn där i soffan. Så bara be vi tillsammans. Helige ande, kom över oss ikväll, vi ber. Helige ande, bara fyll oss ikväll med den helige andes kraft. Herre, vi är öppna, vi är hungriga, vi är törstiga. Helige ande, jag ber att du bara fyller oss ikväll. Helige ande, bara möt oss ikväll. Herre, jag ber att du tänder din eld i våra hjärtan ikväll. Och jag bara talar till varje sjuk människa. Ikväll är Herren Jesus din läkare, Jehova Rafa. Han bryter ikväll varje sjukdomsok. Genom Jesus sår bryter jag nu i Jesu namn varje sjukdomsboja i din kropp. Ta emot liv, ta emot hälsa, ta emot läkedom genom Jesus sår. Är du helad just nu? Och jag bara näpser alla onda andar, varje demonisk boja och demoniskt inflytande. Jag bara bryter dig Satan, jag bryter ditt inflytande. Ikväll deklarerar jag genom Jesu blod, är du fri, köpt, är du befriad, är du renad, är du förlåten. Du tillhör Guds son, du tillhör Gud, du tillhör Fadern, Sonen och den helige ande. Och jag bara prisar och lovar dig ikväll Jesus. Du är här ikväll för att döpa oss i den helige ande och i eld. Herre, jag tackar dig att du vill gripa oss ikväll. Du vill tända oss ikväll. Du vill fylla oss ikväll. Ja, du vill förvandla oss ikväll. Inte genom någon människas styrka eller kraft, utan genom dig helige ande. Så vi bara öppnar våra hjärtan ikväll. Och vi välkomnar dig helige ande. Fyll oss. Kom helige ande. Bara säg efter mig, kom helige ande. Rör vid mitt hjärta. Jag ödmjukar mig. Jag öppnar mitt hjärta. Kom helige ande. Fyll mig. Tänd mig. Smält mig. Jag älskar dig. I Jesu namn jag ber. Amen. Kan du känna Guds närvaro ikväll? Om du har en andlig termometer, vet inte vad din termometer visar. Jag gillar ju bastu, så när man närmar sig 80-90 grader. Jag tror vi är närmare 80 grader. Men jag ber att vi ska komma över 100 grader ikväll. Jag talar om en andlig eld. Är ni med på det? Du vet att jag är en termostat från en helig ande. Jag är inte här för att komma med någon tung teologisk utläggning. Jag känner att Herrens ande är här för att tända eld på Sverige. En andlig pyroman från tronrummet har kommit till dig från Smålandsskogen. Halleluja! Finns det något torrt virke här i Göteborg ikväll? Finns det några torra virken med på tvn? Ikväll så ska Herren tända eld på dig. Amen. Amen. Det är tid för en ny eld i vårt land. Ingen skogsbrand. Vi har haft nog med bränder i Sverige. Vi ska ha en andlig eld, inne med på det. Halleluja. En väckelse som inte går att stoppa. En väckelse som inte Satan kan stoppa. En väckelse som inget coronavirus kan stoppa. Halleluja! Amen! Ska vi ropa ut tre gånger vem som är herre i Sverige? Ska vi ropa att Jesus Kristus är herre i Sverige?
Jag bara känner vi ska bara röja lite rum i andevärlden. Ska vi ropa att Jesus Kristus är Herre tre gånger? Ska vi börja? 1, 2, 3. Jesus Kristus är Herre i Sverige. Jesus Kristus är Herre i Sverige. Jesus Kristus är Herre i Sverige. Åh, halleluja! Halleluja! Amen! Amen! There is power! Come on, sing it! There is power at work. There is power in the name of Jesus. There is power in His precious blood. There is power in the name of Jesus. It will never lose its power. There is power in the name of Jesus. There is power. Går och sitter i Guds närvaro. Herrens ande är här. Och alltså jag bara känner att Gud vill, han vill göra så mycket här ikväll. Och han har börjat innan vi ens var här. Men jag tror ikväll så ska du bara öppna ditt hjärta för vad Gud redan har påbörjat. Amen. Det finns en smörjelse från den helige ande som vill bryta varje ok i ditt liv. Har du kommit hit med bojor, bördor, tunga bördor över dig? Ta emot kraften ikväll ifrån Jesus Kristus. Ta emot friheten ikväll från Jesus Kristus. Du ska lämna den här platsen full av tro, full av glädje, full av eld, full av Herrens andes underbara närvaro. Amen. När det nya året kom så var jag i bön inför Herrens ansikte. Och jag skulle predika på en nyårskonferens i Josua Gamleby och Herrens ande bara kom över mig en av dagarna och bara visa mig en syn över Sverige. Och jag vet att många som hör budskapet ikväll, ni är bedjare och ni är Guds underbara, underbara folk. Vi är Guds församling som längtar efter väckelse. Vi längtar efter att Herrens ande en gång till skulle utgjutas över vårt land. Jag älskar ju det här med Frälsningsarmén och det kommer ske mycket här ikväll, men nu måste jag bara ta en flagga. Jag har velat ta flaggan hela dagen. Varje gång jag ser en frälsningsarméns flagga så blir jag helt salig. Catherine Booth fick en vision från Gud om blod och eld. Och detta är vad Gud vill göra i Sverige 2020. Väckelse, elden, blodet
och helgelsen som är det blåa. Det här är Guds vilja för Sverige 2020. Och vi som längtar efter väckelse i Sverige, vi längtar efter ny andeutgjutelse i Sverige. Det är precis vad den här flaggan talar om. Blodet som tvättar Sveriges synder, det är Jesu blod. Den blåa elden är helgelsen, renheten från Guds ande. Herrens ande vill rena vårt land. Helga bruden, helga kroppen. Och den gula elden, det är flammorna ifrån den heliga ande som vill tända dig så du blir ett brinnande vittne för Jesus. Kan jag höra lite halleluja här i kyrkan? Och så kommer Herrens ande över mig och visar mig. Det här kan inte ske i vårt land Sverige innan jag får se någonting som Bibeln kallar för omvändelse, förkrosselse. Och Gud visade mig läget i Sverige. Och Gud visade Hesekiel 37 med ett helt nytt perspektiv. De förtorkade benen har legat i vårt land allt för länge. Jag fick se hur Kristi kropp ligger. Många utslagna, rivna. Många har inte rustningen på sig. Jag såg hur Kristi kropp i vårt land var. Vissa var nakna, halvklädda. Vissa hade trubbigt träsvärd. Vissa soldater hade kanske på sig skorna, men ingen rustning. Andra hade en trasig rustning. Bildligt talat talar jag om vapenrustningen som Gud vill låta alla Guds barn vara klädd i. Paulus talar om det här, mina vänner. Och Gud bara kom över mig inför nya året. Med den här synen att Gud vill resa upp sitt folk, sin armé i Sverige en gång till. För Herrens ande vill låta det här ske en gång till. Men det kan inte ske på mänskligt vis. Det kan inte ske genom kyrkliga mekanismer, kyrkliga religiösa ritualer eller mänsklig organisation. Det Herren behöver är en armé, ett folk som reser på sig i elden, i blodets kraft, i elden från den heliga ande, fullt rustade i vapenrustningen. Jag bara såg inför det här nyåret att Herrens ande vill göra något i Sverige. Och det börjar med att vi som tror på Jesus kommer knävägen, ödmjukar oss och börjar söka Gud en gång till. Att du och jag inte får vara ett förtorkat ben. Nej, att du får bli en smord Herrens tjänare. En smord Herrens tjänarinna. Brinnande med den heliga andes eld. Herren vill resa upp alla tjänstegåvorna sida vid sida. Utan avundsjuka, utan konkurrens. Där andens enhet, andens kärlek flödar. Och det hela kroppen kommer i funktion. Kan du säga amen? Jag har en inre syn i mitt hjärta. Att innan Jesus kommer tillbaka ska inte Satan vinna slaget här på jorden. Jag har en inre tro, en övertygelse. Herrens ande vill en gång till resa upp sitt folk. Resa upp Sveriges andliga vikingar. Som en gång till tar upp korset, tar upp anden, tar upp smörjelsen, tar upp missionskallelsen. Ta på sig vapenrustningen en gång till och säg till Satan: Sverige tillhör Jesus. Halleluja! Det är dags att du och jag kliver in i krigset, krigsarmén Herren mobiliserar. Vi tror att vi är fina små barn i Guds familj som ska vara så gulliga och snälla. Vet ni vad du är? Du är en Herrens soldat. Du är en Guds soldat. Du är en Jesu Kristi soldat. Frälst av nåd. Förlåten genom Jesu blod.
Jag tror ikväll så vill Gud resa upp nya frälsningssoldater som inte ser sig själva med egna ögonen. Nej, du ska se dig själv som lejonet som du är i Kristus Jesus. Ikväll ska vi bryta nacken av fri all rädsla och all fruktan och all självömkan och allting som har med självrättfärdighet att göra. Du ska ikväll ikläda dig Kristus rättfärdighet och bli lejonet som Herren har kallat dig att bli. Det är slut med mösskristendomen i Sverige. Vi piper och vi piper som möss. Ikväll vill Herrens ande komma över dig, kan du säga amen. Och resa upp lejon i Sverige. Här har vi en annan bild. Låt oss predika lite från vad jag ser. Här har vi School of Supernatural. Det här är ett lejon, mina vänner. Och jag tror att det är en profetisk bild vad Herren vill göra. Resa upp lejon en gång till i Sverige. En gång till resa upp de andliga lejonen i Sverige. Halleluja! Jag kommer predika tills jag blir avklippt här ikväll. Jag har till 10 ikväll har jag fått order eller tillåtelse. Halleluja! Herrens ande brinner i mig och det du ser här nu här är bara en liten uppvärmning, introduktion, kalla det vad ni vill. Jag är inte så religiös av mig. Jag har inte så mycket liksom, jag följer inte så mycket punkter. Jag håller den helige andes smörjelse och ledning som min ledstjärna. Här har vi två profetiska budskap ikväll. Ta det här som ett inledningsord om du vill veta var är vi någonstans i mötet. Här har vi inledningsordet. Herren vill låta blodet, Jesu blod, rena Sverige en gång till. Men det kan bara ske genom ett folk som är drabbat av elden och har gått igenom den blåa helgelseelden. Herren vill resa upp ett folk av lejon. Ett folk som är frimodiga som lejon. Halleluja. Amen. Amen. Kan du ge Jesus en applåd här ikväll? Har du din bibel så vill jag att du går med mig till Hesekiel 37. Vi ska läsa från bibeln. Och vi ska läsa från vad Hesekiel såg över dalen av döda ben. För jag tror att ska vi se den väckelsen Jesus vill komma med i Sverige, så behöver vi förstå vad profeterna, apostlarna gör innan skörden kommer. Jag vill bara komma ikväll med ett budskap ifrån tronrummet. Jag predikar ingenting som jag hittade på Google eller någon predikoutkast från någon gammal predikant. Utan det här är färskt man ifrån tronrummet. Undrar ni, vad har han fått det här ifrån? Ja du, han heter Jesus Kristus, Guds son. Och hans underbara heliga ande som är din och min hjälpare. Innan vi kan se en skörd i Sverige, en väckelse, behöver vi se en upprättelse av profeterna i Sverige och apostlarna i Sverige. Alla kanske inte riktigt förstår vad jag menar, så jag ska ta det till Guds ordet. Hesekiel och Joel var två profeter i Gamla testamentet som fick se vad Gud ville göra en gång i framtiden. Hesekiel såg döda benen och Joel såg hur anden skulle komma över allt kött. Och låt oss läsa Hesekiel 37. Herrens hand kom över mig. Genom Herrens ande fördes jag bort och sattes ner mitt i en dal som var full med ben. Han förde mig fram bland dem och se, där låg en stor mängd över hela dalen av ben. Och de var alldeles förtorkade. Han sa det till mig, människobarn, kan de här benen få liv igen? Och det här är frågan du och jag kanske har inför Gud. Kan Sverige få väckelse en gång till? Kan Sverige få liv en gång till? Kan Sverige få uppleva en mirakelvåg, en frälsningsvåg en gång till? Jag svarade, Herre Gud, det vet du.
Då sa han till mig, hör vad Gud säger nu. Profetera över dessa ben och säg till dem, ni förtorkade ben, hör Herrens ord. Ser ni vad som sker? Det som Gud gör, det första, han mobiliserar den profetiska tjänsten. Profeterna som ser och agerar i enlighet med Guds vilja. Och Gud sa det. Profetera över benen. Vi ska profetera över Sverige en gång till. Så säger Herren Gud till dessa ben. Se, jag ska låta ande komma in i er så att ni får liv. Jag ska sätta senor på er och låta kött växa ut på er och täcka er med hud och ge er ande så ni får liv. Och ni ska inse att jag är Herren. Jag profeterade som jag blivit befalld. En profet gör bara vad fadern visar. Alla ni som är profeter och profeterar och är profetiska smord av Herren. Ni har bara ett uppdrag. Hör nu. Lyd vad fadern visar och säger. Jesus säger i Johannes 5. Jag gör bara vad fadern visar mig. Det finns en profetkallelse som ligger över så många människor över vårt land Sverige. Och jag vill bara uppmuntra dig som bär på en profetkallelse. Ta upp kallelsen. Ta upp kallelsen här ikväll. Plocka upp profetkallelsen. För Herrens ande vill smörja dig, tända dig och blåsa liv i dig. Så du kan tala liv i förtorkade ben över vårt land Sverige. Sverige behöver sanna profeter. Jag profeterade som jag blivit befallt, sa Hesekiel. Och när jag profeterade hördes ett ljud. Det blev ett rassel och benen kom tillsammans så att ben fogades till ben. Detta är en profetisk bild över Sverige. När kroppen enas i andens smörjelse. Benen kommer samman. Halleluja. Tjänstegåvorna kommer samman. Amen. Soldaterna, fotsoldaterna, bönekrigarna kommer samman. Amen. Det går inte att göra på ett mänskligt vis eller skapa någon falsk ekumenik genom att försöka sätta ihop alla kyrkor i en enda klubb. Det här går bara genom den helige ande. Halleluja. Det finns en enhet genom Guds heliga ande som inte går att skapa på mänskligt vis. Det är genom smörjelsen från den heliga ande. Och benen kom samman. Medan jag såg på växte senor och kött på dem. Och det täcktes med hud. Men ännu fanns det ingen ande i dem. Vers 9. Då sa det Gud till mig, profetera till anden, jag profeterar du människobarn. Och säg till anden, så säger Herren Gud, kom du ande från de fyra väderstrecken och blås på dessa slagna så de får liv. Här har vi Sverige 2020, så många av oss troende är slagna. Jag såg det så starkt. Jag kände en sån nöd för vårt land. Så många av Guds barn, soldater, är rivna och slagna i Sverige. Men jag tror Gud på nytt kommer över vårt land med helande, försoning och upprättelse. Och det sker genom Herrens ande. Och jag bara hör Gud säger ikväll, jag vill resa upp Sveriges kristenhet en gång till i andens kraft. I andens kraft. I andens smörjelse, i andens eld. En gång till. Ett folk som inte slåss eller kivas och bråkar och slåss mot varandra. Nej, som är enade i anden. Som bara vill lyda Jesus Kristus och vad fadern visar. Som marscherar sin givna bana. Halleluja! Och så säger Hesekiel, jag profeterade som han befallde mig. Och nu kommer det, är ni med? Då kom anden in i dem. Och de fick liv och reste sig upp på sina fötter. En mycket stor skara.
hebreiska ordet för stor skara är en stor här eller stor armé. Och jag läser många engelska biblar och jag gillar liksom att få den korrekta bibeltexten. Och den korrekta bibeltexten på småländska här ikväll är: Herrens ande kom över benen, kom in i benen och reste upp den på sina fötter. En mycket stor Herrens armé. Och jag vill säga till Sverige, Herrens ande vill komma över Sverige en gång till och resa upp sitt folk som en stor armé i denna sista tid. Halleluja! En armé som inte är bunden av religiositet eller fruktan. Eller fruktan någonting Satan gör på den här jorden. För Guds ande som bor i dig och mig är större än han som är i världen. Herrens ande vill resa upp ett folk som är redo, som Josua och Kaleb, att inta löfteslandet. Amen. Herrens ande vill komma över dig ikväll med tro för en ny tid. Fienden till tro är fruktan. Vad har Satan gjort över hela världen genom coronaviruset? Förlamat inte bara ett land. En hel jordglob. Hela världen är paralyserad. Presidenter, statsministrar, regeringar, Guds församling är på många håll paralyserad. Låt oss ta emot profeten Ezekiels ord. Herrens ande vill komma över dig på nytt. Herrens ande vill komma över dig på nytt. Och resa upp dig och mig tillsammans så vi kan bli en Herrens armé här i Sverige i denna sista tid. Kan du säga amen, halleluja? Jesus har en plan för Sverige. Sverige ska inte bli förlorat för Satan. Hör ni mig nu, vänner? Det finns en plan ifrån Gud för det landet. Och det är att resa upp ett folk som är smort av den heliga ande. Halleluja! Om vi går vidare så tar vi en annan profet. Johannes döparen. Han var ju en väldigt spännande profet. Han var bryggan från gamla förbundet, gamla testamentet, till Jesus Kristus. Och det står i Matteus 3. Vid den tiden trädde Johannes döparen fram och förkunnade Judéns öken och sa det: omvänd er, himmelriket är nära. Det var om honom det sades genom profeten Jesaja. En röst ropar i öknen: bana väg för Herren, gör stigarna raka för honom. Jag tror Herren vill resa upp ett förberedande folk. Är ni med mig nu, vänner? Som vill ta emot profeten Johannes döparens ord. Herren vill komma en gång till och besöka vårt land. Nu behöver vi göra vägarna raka för Herren. Det som är krokigt i våra liv. Det som är krokigt i Kristi kropps underbara liv. Det behöver rättas ut. Så att Herrens ande en gång till kan göra vad Herrens ande vill göra. Johannes döparens budskap var: omvänd er, himmelriket är nära. Vet ni vad, vänner? Herrens ande är nära. Herrens ande är här. Elden är här. Frågan är: finns det en laddningsbana? Finns det ödmjuka, hungriga, desperata hjärtan som vill ta emot det Herren har att ge? Herrens ande vill resa upp ett folk i Sverige. Men det är bara ödmjuka, omvända, förkrossade hjärtan som kan ta emot smörjelsen. Johannes döparen säger i vers 11: jag döper er i vatten till omvändelse. Men den som kommer efter mig, det är Jesus Kristus. Han är starkare än jag och jag är inte ens värdig att ta honom sandalerna. Han ska döpa er i den heliga ande och i eld. Halleluja! Vad är det Herrens ande vill göra i Sverige, mina vänner? Han vill resa upp ett folk som är döpta i den heliga ande och i eld.
Och Frälsningsarméns flagga har vi redan visat. Elden har två sidor. Elden renar och helgar så att du och jag blir som rent guld. Där slaggen kommer upp till ytan och kan tas bort från ditt och mitt liv. Blodet renar och förlåter. Men andens eld befriar och helgar. Den heligandes eld smörjer dig, tänder dig och ger dig kraft att resa på dig i Herrens underbara kallelse. Herrens andes eld var avgörande för hela Jesu tjänst. Genom hela Jesu tjänst var det Herrens ande, smörjelsen, kraften som var över Jesus Kristus. Och vad säger Jesus innan han lämnar lärjungarna? Men när den helige ande kommer över er skall ni få kraft. Kan du säga kraft? Den helige ande vill ge Sveriges underbara församling, Guds församling i Sverige, kraft ifrån ovan. Så vi en gång till kan bli vittnen åt den levande Gud. Sista veckorna har jag och min fru genom den här coronakrisen av Guds nåd fått se människor bli andedöpta och helade varje vecka i ganska många veckor nu tillbaka. Vi ber om mirakel, under och tecken, och jag tror det kommer en ny tid av helande, av omvändelse, av frälsning och andedop i Sverige. Det var så underbart här för en vecka, en ung kille, 18 år gammal. Precis nyfrälst. Jag predikade. Och jag och Hanna bara la händerna på honom. Vi började profetera över honom. Och han bara stod och tog emot. Och så började han tala nya tungor. Och han bara grät under Guds närvaro. Efter mötet så springer han till pastorn som bara ropar han. Nu vill jag döpa mig. Nu vill jag döpa mig. Jag blev andedöpt. Jag har fått tungotalet. Det brinner en eld inom mig. Det här skedde för ett par veckor sedan i Sverige. Vi har sett människor bli helade, lösta från depression, lösta från demoniska bojor, bara sista veckorna. Herrens ande vill göra något nytt i Sverige. Amen. Vi har haft en kvällsbibelskola i Sävsjö med närmare 100 elever under hela året. Avslutade förra veckan. Det var en sån smörjelse och eld och kraft utgjuten varje gång vi hade kvällsbibelskolan. Människor kom från 35 olika byar, samhällen och städer. Det kallar jag hunger. Jag tror Gud vill göra något nytt i Sverige. Resa upp ett väckelsefolk. Amen. Herren kallade mig i slutet på december. Samla hungriga män till bön och fasta. Vi var ett 15-tal i december som fastade och bad en hel dag. Tårarna bara rann. Guds ande fyllde oss, tände oss. Vi samlades en gång till i mars månad. Då var vi 18-19 stycken. Nu förra lördagen, för en vecka sedan, på nationaldagen, var vi 21 män som fastade och bad, varav 3 nyfrälsta som aldrig hade fastat i hela sitt liv. Guds ande tände alla 21 männen. Alla fick uppleva profetiska gåvan. Alla fick uppleva hur Gud talade till dem. Hur Gud fyllde dem, smorde dem och gav dem någonting från himlen. Jag tror Gud om en ny tid i Sverige. Jag tror Gud om en ny tid i Sverige. Vägen dit är omvändelse, helgelse, bön, ödmjukhet, fasta och bön. Desperata män och kvinnor som inte nöjer sig med annat än att andens smörjelse kommer. Halleluja! Det är tid att utrota lätt och lagom kristendomen i Sverige. Den falska nådeförkunnelsen är från djävulen själv. Det finns inget evangelium utan omvändelse och helgelse. Om du hör ett evangelium utan omvändelse, helgelse, himmel och helvete, så är det inget sant evangelium.
Jesus predikade mer om helvetet än himmelen. Och Jesus predikade om omvändelse. Johannes Döparen predikade om omvändelse. Och här står jag som en evangelist, en gudstjänare, och säger: Herrens ande vill komma med omvändelse på nytt i Sverige. Halleluja! När vi har våra kampanjer ut över världen. Jag får predika för miljontals människor i många länder på jordklotet. Varje kampanj så står predikanten som du hör ikväll och ropar. Hör ni att jag ropar? Det går inte att hjälpa. Det brinner en eld. När jag blir tyst, då kommer, det går inte, det hör ni ju. När jag ska prata så här som, du vet, försöka bete mig som vanligt folk. Det blir inte bra. Men när elden brinner. Jag har stått och ropat för miljontals människor, himmel och helvetet. Jag har nödgat folk, muslimer, hinduer, buddhister, animister, häxdoktorer, även svenskar. Det finns bara en väg till himlen. Hans namn är Jesus, Kristus, Guds son. Han dog på ett kors, hans blod blir gjutet för dig. Och det finns ett helvete. Gud vill skicka alla demoner och djävulen själv till. Men dit ska inte du och jag. Vi ska åberopa Jesus Kristus. Du ska omvända dig från varje synd och låta blodet rena dig, befria dig, så att du är redo att möta Jesus. Halleluja! Vi har blivit bedragna i Sverige. Klarar ni höra sanningen? Jag är en blandras, som du märker. Jag blandar, Herrens ande blandar lite. Jag tackar Terje för profetian att vi får vara multivitaminer. Och jag känner mig som en multivitamin ikväll. Du får smaka på lite olika strängar på lyran. Är det okej? Okay? Är det okej? Okay? Jag har stått och undervisat nu. Det har varit så underbart idag, men under hela året. Jag bara, alltså jag tycker om att undervisa. Men sen går det 7-8 minuter, sen är man ju, det bara tar jag av sen, så börjar man ju predika. Men vet du vad? Herrens ande vill göra något underbart i vårt land en gång till. Halleluja. Han vill komma med omvändelse. Han vill komma med Guds fruktan. Men vi har blivit bedragna i Sverige när vi tror att vi ska ta bort omvändelse. Ta bort helvetet. Ta bort helgelse. Och så tror vi att människor ska bli attraherade. Vet ni, när vi har sett de största miraklerna ske. Jag har sett häxdoktorer böja knä för Jesus. Imamer böja knä för Jesus. Inte när jag har predikat att Gud är en snäll Gud. När jag har predikat himmel och helvete. Att bara Jesus kan förlåta dig. För bara Jesus dog på ett kors för dig. Och du behöver omvända dig. Och ge Jesus hela ditt liv. Då kommer Guds ande med syndanöd. Och överbevisning. Jag predikade i Indien för 10-12 år sedan. Och jag minns det som det vore igår. Är det okej att jag talar klarspråk här ikväll? Johanna hade en kampanj i Indien. Närmare 10 000 samlade. Jag predikade den kvällen om synderskan, äktenskapsbryterskan. Johannes 8. Hon skulle stenas till döds. Men Jesus sa: inte heller jag dömer dig, gå och synda inte mer. Och så stod jag bara och ropade: vi är alla syndare, vi är alla syndare. Vi förtjänar alla att bli dömda och bli kastade till helvetets eld. För vi är alla syndare, vi har alla synd i våra liv. Vi har saknat härligheten, vi är förlorade. Utan Jesus är vi förlorade. Det mötet är det 30 hindufanatiker med vapen. Man har kommit för att döda oss. Det här är vittnesbörd från pastorn. De hade kommit för att förstöra och döda. Herrens ande överbevisar alla 30 hindufanatiker. Allesammans omvände sig och blev frälsta den kvällen. Jag visste ingenting förrän efteråt. Men jag vill säga er, idag blev tre av de pastorer och predikade evangelium. Vad är det jag säger? När vi predikar det fulla evangeliet, då kommer den fulla kraften. Halleluja!
Vi behöver predika det fulla evangeliet om vi vill se den fulla kraften. Amen. Johannes döparen predikade, omvänd er. Jesus predikade, omvänd er. Himmelriket är här. Jesus, Johannes döparen sa om Jesus, han ska komma, han som är starkare än jag. Och han ska döpa er i den helige ande och eld. Jag blev drabbad med elden för 21 år sedan. Genom att höra på en gudsman som jag ska krama och pussa och tacka i himlen. Han heter Steve Hill. 1999 var jag på väg åt ett helt annat håll. Jag skulle göra karriär, jag skulle bli mångmiljonär. Jag skulle bli en framgångsrik civilingenjör. Hade toppbetyg i skolan, allt var färdigt. Men jag hade synd i mitt liv. Och Gud hade en kallelse för mig. Och så hör jag Steve Hill predika, Pensacola-väckelsen. Han var både profet och evangelist. Gå in på YouTube och sök Steve Hill och bara lyssna och bli välsignad. När jag hörde han predika om omvändelse varje möte. Han bara ropade ut. Han nödgade folk. Omvänd er. Come to the mercy seat. Come to Jesus. Repent. Come to Jesus. Folk strömmade fram i hundratal. Och jag läste att 2 miljoner, mer än 2 miljoner, besökte väckelsen där under 5 år. Jag var aldrig där fysiskt. Jag såg på de här gamla VHS-kassetterna. Det vet inte ungdomar vad det är. Det är såna här tjocka band. Och så är det något konstigt som man ska liksom läsa då. Bandspelaren ska läsa som ett gammalt kassettband. Och så trycker man in dem i en videospelare. Och så är det så här dålig kvalitet. Det är ingen liksom Blu-ray-kvalitet eller 4K. Utan det är inte ens full HD. Det är inte ens halv HD. Är ni med mig? Det var bild på, det var färg på min i varje fall. Men där såg jag på de här kassetterna. Och jag fick möta Gud i tårar. Och jag blev drabbad med sån syndanöd. Lite senare flyttade jag till England. Bodde med afrikaner. Min mentor Eric hade väckt upp 4 döda. Han lärde mig att be och fasta. Han lärde mig mycket, kan jag säga er. Och han bara präntade in i mig. Du ska predika hela evangeliet. Du ska predika hela evangeliet. Och du ska gå i den fulla kraften. Du ska inte ha halva heligande. Du ska bära med dig hela den heligande. Och sen åkte jag med Reina Bonke på kampanjer i Afrika. Och Reina Bonke, han är också hos Jesus i himlen. Han blev en av mina mentorer när jag var en ung predikant. Och Reina Bonke sa till mig om och om igen. Du ska vara en termostat. Sätt temperaturen. Ta aldrig temperaturen. Sätt temperaturen. Höj temperaturen. Halleluja! Och Reina Bonke predikade varje möte. Himmel och helvete. Omvändelse. Kraften i Jesu blod. Synd och omvändelse från synd. Och frälsning i Jesus Kristus. Varje kampanj ropade Reina Bonke. Världens mest respekterade evangelist i modern tid. Himmel och helvete. Jag stod jämte honom när han ropade ut. Jesus vill rädda dig från helvetets eld. Ropa på Jesus Kristus. Bara Jesus kan rädda dig. Hör ni evangelister som är här från hela Sverige. Vi behöver ta tillbaka det fulla evangeliet på nytt i vårt land. Vi behöver ta tillbaka det fulla evangeliet. Gud älskar Sverige. Halleluja. Men han älskar inte synden. Och han älskar inte Satan. Och han vill inte att någon ska gå förlorad i helvetet. Vi behöver predika Jesus som han är. Han är frälsaren från djävulen. Frälsaren från syndens slaveri. Och frälsaren från helvetets dom. Jesus sa, dagen kommer när jag ska sända löftet av Fadern.
Dagen kommer, sa Jesus, när det Hesekiel såg bara var en försmak av det som komma skall. Joel fick se hur anden skulle utgjutas. Och nu säger Jesus, när den helige ande kommer över er ska ni få kraft och bli vittnen åt mig. Åt vem ska du bli vittne? Jesus Kristus. I hela världen. Och när vi kommer till pingstdagen, Apostlagärningarna 2, har 120 lärjungar. De har varit som möss. Petrus är inte så katig just nu. Han har förnekat Jesus 3 gånger. I 10 dagar har de väntat sedan Jesus lämnade dem. I 10 dagar har de varit och bett och sökt Herren. Himmelsfärden och pingstdagen. 10 dagar går det. Och när vi kommer till pingstdagen, Apostlagärningarna 2, då står det så här att när pingstdagen kom var de alla samlade. 120 möss. Jag hoppas ni förstår bilden här ikväll. 120 ben. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som när en våldsam storm drar fram. Och det fyllde hela huset där det satt. Tungor som av eld visade sig för dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem. Alla uppfylldes av den heliga ande och började tala främmande språk allt eftersom anden ingav dem att tala. Amen. Detta var födelsen av församlingen. I Jerusalem bodde fromma judiska män från alla folk under himlen. Kan ni förstå vad som sker här lite grann? Denna dag på pingstdagen hade folk välfärdat från många länder runt om Israel och Jerusalem. Kan ni förstå Guds suveräna plan? Han ville uppenbara sitt evangelium. Han ville visa människorna sin kraft. Och hur föddes församlingen? Genom tungor av eld. Sverige, vi behöver komma tillbaka till ur församlingens början. Vi må vara möss. Vi må vara rädda. Vi må vara små i våra egna ögon. Vi må vara soldater som ligger vid vägkanten med halvrustning. Vi må vara ben utspridda i Sverige. Men jag tror Herrens ande vill göra något nytt i Sverige. Herrens ande vill hela vårt land. Resa upp vårt land och göra det en gång till. Herrens ande vill resa upp en här, en armé i vårt land Sverige. Halleluja! Som tar emot tungorna av eld en gång till. Halleluja! Det har brunnit i Marcus Blom i 21 år. Och det ska brinna i mig hela livet. Och in i himmelen. Och i himlen ska det brinna ännu mera. Halleluja! Amen! Finns det någon mer som brinner för Jesus? Du ska få möta Guds eld här ikväll. Ni som sitter här med tv-soffan, väntar ni på elden, då väntar ni på något gott. För elden kommer drabba dig som är hungrig ikväll. Tungor av eld. Den helige ande kom över allesammans. Uppfyllde allesammans. Jag har varit på så många eldskonferenser. Jag har sett så många tusentals bli andedöpta. Åh, jag älskar andedopet. Halleluja. Men vet ni vad? Frälsning slår alltihopa. Men om man får fortsätta efter frälsningen när anden faller. Oh, det är så vackert.
Jag var i Pakistan och hade en hälskonferens under tiden kampanjen pågick på kvällarna. Hade vi hälskonferens, det har vi alltid. Och jag minns det än idag. Det var ju som ett tälttak i Pakistan. De har tro och de liksom är pionjärer. Det finns inga kyrkbyggnader i Pakistan som kan rymma folket. Så de bara sätter upp ett tälttak utan väggar. Ibland är det väggar, men de åker oftast upp, för folket får inte plats annars. Jag tror vi var närmare 300-400 sista dagen på hälskonferensen. Ett 20-tal barn. Alltså nu talar jag liksom 5 till 15 år. 10-12-åringar. Ett 20-tal. Och när vi ber att en helig ande skulle falla. När vi ber för andens dop. Så händer det som alla av oss önskar ska ske i Sverige. Barnen, de bara står med blunda ögon. Och de bara lyfter sina händer mot Jesus. Flera får tårar i ögonen. Och när vi lägger händerna på barnen, så kommer Guds ande över dem en efter en, en efter en. Och den helige ande uppfyller dem. Och de börjar tala nya tungor. Och vi fortsätter att be för männen och kvinnorna. Och efter kanske 20-25 minuter så kommer vi tillbaka till samma barn. Tror ni att de har stuckit och lekt och busar och bråkar? Nej, de står under Guds kraft. Och tillber Jesus. Och ber i nya tungor. Den helige ande vill komma över Sverige en gång till. Den helige ande vill döpa Sverige en gång till i tungor av eld. Min mormor Viola, hon är hos Jesus. Hon dog 96 år gammal. Hon blev frälst när Levi Petrus och pingstväckelsen var som starkast i Sverige. Och jag ber ikväll, Herre, låt elden falla en gång till i Sverige. Och min mormor Viola, hon var en sann pingstvän. Hon bad i tungor och profeterade. Hon hade alltid ett ord ifrån Gud. Och jag minns när jag träffade mormor Viola sista gången. 3-4 dagar innan hon flyttade hem till Jesus. På hennes ålderdomshem. Så kom anden över henne. Hon började tala nya tungor. Elden brann i mormor Viola, 96 år gammal. Hon var en själavinnare hela vägen i mål. Hon vittnade för sina vänner på ålderdomshemmet. Och så profeterade hon över mig. Jag bara delar med dig här ikväll vad jag upplever ett ord för vårt land. Och mormor tittade på mig och profeterade. Marcus, vi är alla missionärer. Och jag bara tänkte, vad är det hon säger? Och så tittar hon på mina knä. Vi är alla knämissionärer kallade att be för världens folk. Kallade att be för Herrens tjänare. Kallade att be för skördarbetare. Hon tittar på mina händer och säger, Marcus, vi är alla handmissionärer. Kallade att ge till mission och sända ut missionärer. Hon tittar på mina fötter. Och säger, vi är alla fotmissionärer. Kallar att gå med evangelium till förlorade människor. 3 dagar senare flyttar mormor hem till Jesus. Men jag tror det var ett profetiskt ord, inte bara till mig. Utan till Sverige. Vi ska en gång till bli ett missionerande land. Vi ska en gång till bli ett väckelseland. Vi ska en gång till bli ett land som ber för sjuka. Som driver ut onda andar. Som en gång till får se en andedopsväckelse. Som en gång till är med och evangeliserar och predikar och vittnar för hela vårt land Sverige. Och ut över jordens yttersta gräns. En gång till vill Herren göra det. Du får vara 96 år gammal. Du får vara 6 år gammal. Spela ingen roll. Amen. En heligandes eld gör skillnaden.
En heligandes eld kommer över dig ikväll. Och jag säger till dig som är här, förbered ditt hjärta för elden. Vi ska be innan mötet är slut här ikväll att elden får drabba dig, att kraften får drabba dig. För det sker inte inom någon människas styrka eller kraft. Det sker bara genom Herrens ande. Och du tycker han ropar mycket när Markus. Det går inte att vara tyst. Det brinner en helig eld. Åh, det brinner här inne. Det känns som det är 300 grader av Guds eld inom mig. Men tänk om du och jag kunde bli drabbade med den sanna elden ifrån himlen. Amen. Den sanna elden driver ut religiositeten. Den driver ut fruktan. Den driver ut fruktans ande. Halleluja! Vad hände på pingstdagen? Mössen blev lejon. 120 möss gömde sig i övre salen och bad, käre Gud, Jesus. Men när elden kom, när elden kom, det står i din bibel, det står i min bibel, att de blev alla uppfyllda med den heliga ande. Och jag läser mellan raderna, de blev förvandlade från blyga möss till frimodiga lejon. De reste på sig som Herrens armé. Halleluja! Och det ska ske en gång till i Sverige. Jag säger er, den heliga ande vill göra det en gång till i Sverige. Herrens ande ska resa upp ett folk i Sverige, en armé i Sverige som inte är bunden av någon demonisk boja, ingen synd, ingen orenhet, ingen smuts, ingenting av världen eller djävulen. Nej, vi ska vara rena, fria, fläckfria, fulla av den heliga andes eld. Halleluja! Kan vi inte klappa för Jesus? Han vill göra det, han vill göra det. Vi kan hålla på till midnatt för min skull, för min del. Alltså kom igen, du vet att det här med klocka och tid och vi ska stoppa in Gud i 10 minuter där och en halvtimme där. Slut, vi måste sluta med sånt, vänner. Vill vi ha väckelse? Har du läst om väckelsehistoria? De bad och fastade, de ropade till Gud i timmar, i dagar. Azusa Street-väckelsen var, lyssna nu, 3 år av dagliga möten. Det är bara att läsa kyrkohistoria. Läs om det. Det är spännande. Man hade möte dagligen i 3 år. Undrar hur de gjorde, men det står där i böckerna. Halleluja. Halleluja. Pensacola-väckelsen med Steve Hill. Jag såg ju videoklippen på mina videokassettband. De köade ju timmar. Det till och med sägs att de vissa kampade utanför kyrkan. Så har du gjort det, Håkan. Han gjorde det till och med. Du sov utanför. Du såg det, Håkan. Åh, Gud välsigna dig. Han har sett när de kampade utanför. Jag har hört det och jag har sett på de videokassettbanden. De stod i kö i timmar och vissa sov i sovsäck för att komma in. Hunger. 15 timmar från Älvsby. Elden ska falla över dig. Du ska ta med dig elden till Älvsby, Jesu namn. Vilket land kommer du ifrån? Ghana. Och halleluja. Jag hade flera vänner från Ghana i bibelskolan i London. Vänner, vi behöver bli drabbade med Afrikas hunger. Gud välsigna Afrika. Gud välsigna Ghana. Herre, gör det en gång till i Sverige, ber jag. Låt Afrikas hunger, Afrikas bön, låt det smitta vårt land en gång till, Herre. Jag och Hanna har varit i Afrika så många gånger. Vi har mött pastorerna, de ropar och de ber. Och de ropar och ber. Jag har hört dem vittna hur svenska pingstmissionärer, fulla av elden, fulla av anden, kom till Afrika 1900-talets början. Och de var till och med beredda att dö tills de fick se uppdraget färdigt. Vårt land har sänt ut tusentals missionärer i andens kraft. Många av dem har medplanterade församlingar i Afrika.
De döpte människor, drev ut onda andar, planterade församlingar, så Guds ande bryter in på onådd mark i Afrika. Nu har de kommit till Sverige och vi välkomnar afrikanerna till Sverige. Vi välkomnar er till Sverige. Vi behöver Afrikas eld i Sverige. Vi behöver all eld vi kan få i Sverige. Alla fylldes med den helige ande. Och de förvandlades från möss till lejon. Det står inte i Bibeln, men det var så. Om vi går fram till vers 14, vers 13, då står det. Alla folket, vers 12 tar vi. De var alla häpna och förvirrade och frågade varandra, vad kan det här betyda? Men andra sa det hånfullt, de har druckit sig fulla på sött vin. Det är dags att vi blir fulla med det himmelska vinet. Halleluja. Vill du bli full av den heliga ande här ikväll? Jag vill bli full och jag känner mig full. Men jag vill bli mer full av den heliga ande. Hur full kan man bli? Ja, det vet bara Herren. Men när du och jag är hungriga och törstiga kan Herren fylla på dig. Då står det vers 14. Då steg Petrus fram. Nu kommer lejonet i Petrus. Är ni med mig? Petrus stiger fram tillsammans med de elva. Höjde sin röst. Och talade till dem. Jag tror det står ropade med full hals. Får man fantisera. Hela Jerusalem ska höra. Det är klart han ropar så det hörs. Judiska män och Jerusalems alla invånare. Detta ska ni veta. Lyssna till mina ord. Det är inte som ni tror att de är berusade. Det är ju bara tredje timmen på morgonen. Nej, det är detta som är sagt genom profeten Joel. Och nu kopplar han med profeten Joel. Och snart kopplar han med profeten Johannes döparen. Profeten Hesekiel har talat. Profeten Joel har talat. Profeten Johannes döparen har talat. Nu kliver aposteln och evangelisten Petrus fram. Jag ber att Herrens ande öppnar dina ögon just nu. Det måste ske ett samarbete, ett teamwork med profeterna, apostlarna och evangelisterna i Sverige. Jag säger det en gång till. Den väckelse Herren vill ge vårt land. Det räcker inte med duktiga och smorda evangelister. Det räcker inte med några profeter. Det räcker inte med en eller två eller fem apostlar. Vi behöver se ett samarbete. Ett teamwork med profeterna och apostlarna och evangelisterna som tillsammans är med och skakar städer och landet. Nu kliver Petrus fram. Han står som en apostel och evangelist. Kan man vara två tjänstegåvor? Absolut. Jesus var alla fem. Har du läst din bibel om Jesus? Han var alla fem tjänstegåvorna. Petrus kliver fram som en apostel och en evangelist. Och det ska ske i de sista dagarna, säger Gud. Jag ska utgjuta av min ande över allt kött. Era söner och era döttrar ska profetera. Era unga ser syner, era gamla drömmar. Jag över mina tjänare och tjänarinnor skall jag de dagarna utgjuta av min ande och det ska profetera. Jag ska göra under uppe på himlen och tecken på jorden. Blod, eld och moln av rök. Solen ska vändas i mörker, månen i blod innan Herrens dag kommer. Den stora och strålande. Och det ska ske att var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Här talar Johannes, här talar Joel och även Petrus om både pingstdagen. Men det här handlar också om sista tiden innan Jesus kommer tillbaka. Halleluja! Jesus kommer tillbaka
Men innan Jesus kommer tillbaka kommer profeten Joels profetia gå i full uppfyllelse. Där Guds ande utgjuts över hela vår jord. Matteus 24:14 säger: detta evangelium om riket ska förkunnas till ett vittnesbörd för alla folk. Sedan ska slutet komma. Innan Jesus kommer ska varje nation, varje folkslag höra om Jesus och uppleva kraften av Guds ande till ett vittnesbörd att Jesus är Guds son. De som tror att Jesus ska rycka upp oss imorgon, de har helt fel teologi. Läs din bibel. Jesus kommer inte rycka upp någon människa från den här jorden. Han kommer komma tillbaka när fadern sänder honom till jorden. Och då kommer han att samla sitt folk från hela jorden. Och då ska vi få möta Jesus. Men innan Jesus kommer, kommer Herrens ande utgjutas en gång till. Och var en som åkallar Herrens namn skall bli frälst. Och så fortsätter Petrus. Israeliter, hör dessa ord. Jesus från Nazaret. Nu kliver evangelisten fram. Han var en man som blev erkänd av Gud. Inför er genom kraftgärningar, under och tecken. Genom honom gjorde Gud detta mitt ibland er, som ni själva vet. Efter Guds bestämda plan och beslut blev han utlämnad med hjälp av de laglösa. Spikade ni upp honom och dödade honom. Men Gud har uppväckt honom och löst honom ur dödens vånda, eftersom det inte var möjligt för döden att behålla honom. Vi går fram lite till här, vänner. Vers 32. Denne Jesus, han predikar nu för hela Jerusalem, har Gud uppväckt, och vi är alla vittnen till det. Han har blivit upphöjd till Guds högra sida och fått den utlovade heliga ande av fadern. Och han har utgjutit det som ni ser och hör. Och vers 36. Därför kan hela Israels folk veta säkert att den är Jesus som ni korsfäste. Honom har Gud gjort både till Herre och Messias. När de hörde detta högg det till i hjärtat på dem. Och de frågade Petrus och de andra apostlarna: bröder, vad ska vi göra? Innan jag går på avslutningen här så vill jag bara säga: detta är en pingstpredikan under smörjelsen i den heligandes kraft. De har talat i tungor i övre salen. De har talat i andra språk under andens ingivelse och förkunnat evangelium till alla möjliga nationer. Och nu håller Petrus den klassiska pingstpredikan om korset, om Jesus som Messias. Och vad är det som sker? Herrens ande har verkat bland folket. Och de får syndanöd. Och det står att det högg till i deras hjärtan. Herrens ande vill drabba oss med syndanöd ikväll. Han vill att du och jag ska omvända oss. Han vill att du och jag ska komma inför hans ansikte ikväll. Och omvända oss. Ödmjuka oss. Och du som är med på Vision Sverige, Herrens ande vill röra vid dig ikväll. Kanske har du synd i ditt hjärta. Kanske bär du på förlåtelse, hårdhet, kallhet. Kanske har du blivit kall. Kanske känner du ljummen. Kanske känner du dig apatisk. Vad den är du bär på ditt hjärta. Herrens ande vill dra dig till Jesus ikväll. Han vill kalla på dig just nu. Kom till Jesus. Kom till korset. Ödmjuka dig. Omvänd dig. Jesus vill rena dig. Han vill förlåta dig. Han vill förnya dig. Han vill sätta dig i eld och lågor här ikväll. Då säger Petrus: Herrens ande gör nu allt det som vi kan läsa om i Bibeln. Överbevisa världen om synd, rättfärdighet och dom. Och de ropar: bröder, vad ska vi göra? Och Petrus svarade dem: omvänd er.
Vad är det första Petrus säger? Omvänd er. Vad är det första vi behöver göra inför en helig Gud? Omvända oss. All väckelse, all mirakelutgjutelse av Guds ande börjar med omvändelse. Halleluja. För när vi omvänder oss så attraherar vi Guds ande. För Guds ande kan bara fylla, tända och smörja rena hjärtan. Och så säger Petrus: låt er alla döpas i Jesu Kristi namn så att era synder blir förlåtna. Då ska ni få den helige ande som gåva. Står inte att ni får den helige ande som gåva bara för ni lyfter en hand eller för ni viskar Jesus. Omvänd er. Låt er döpas. Då ska ni få den helige ande som gåva. Löftet gäller er och era barn och alla dem som är långt borta. Alla som Herren vår Gud kallar. Med många andra ord vittnade han och vädjade han till dem. Låt er frälsas från detta onda och bortvända släkte. De som tog emot hans ord döptes och antalet lärjungar ökade den dagen med omkring 3000. Kan du säga amen? Detta är Guds plan för Sverige. Att en gång till göra det i vårt land Sverige. Amen. Tack Jesus Kristus för din plan för Sverige. Vad är det Herrens ande vill säga ikväll? Jag tror vi behöver se sambandet med både Hesekiel, Joel, Johannes döparen, Petrus, pingstdagen och det Herren vill göra i Sverige idag. Vi behöver förstå att Sveriges land är som döda ben i en dal. Vi tror vi är rika, vi tror vi har det så bra i Sverige. Men om du har öppnade ögon, om du kan se vad Guds ande vill visa dig här ikväll eller har gjort tidigare. Sveriges andliga läge är alarmerande. Sveriges andliga läge är nöd. Vi är fattiga. Sveriges kristenhet är fattiga på elden, fattiga på smörjelsen, fattiga på Guds närvaro, fattiga på Guds härlighet. Men jag tror Gud vill tända en eld i Sverige en gång till. Men vi måste se läget i landet och säga till Guds heliga ande: kom över oss en gång till. Fyll mig en gång till. Smörj mig. Tänd mig. Res upp mig Herre en gång till. Profeten Joel såg hur Herrens ande skulle komma över allt kött de sista dagarna. Och jag tror att detta är Herrens ord för Sverige och vår värld den här tiden. Det djävulen gör för att stjäla, slakta och förgöra. Gud kommer kontra Satans verk med en sista tidsväckelse. En sista tids andeutgjutelse. En sista tids frälsningsvåg. Och det sker genom Herrens ande. Det sker genom att Herrens ande fyller dig, tänder dig, smörjer dig och reser upp dig. Så du blir en Herrens soldat, halleluja, som är redo att marschera vart Herren än sänder dig, vart Herren än vill sända dig. Halleluja. Det är dags att skaka av oss rostiga svärd. Trubbiga träsvärd, kasta dem åt skogen tänkte jag säga. Lägg det åt sidan, plocka upp andens svärd. Ta på dig vapenrustningen. Iklä dig Kristus rättfärdighet här ikväll. Ta på dig sanningens bälte. Ta på dig beredskapens skor. Lyft upp trons sköld. Ta på dig frälsningens hjälm. Och gör allting i ständig bön och åkallan. Och ber alltid i anden. Amen.
Halleluja. La karabara zoboro mora la zemereze. Jag tror att Herrens ande vill tända en eld i Sverige där vi ber i tungor mer, där vi profeterar mer, där vi lever i andens smörjelse och ström på ett helt nytt plan. Jag minns när vi var i Kina och predikade. Det var en sån underbar upplevelse. Vi blev tagna på förhör av polisen efter det här mötet. Men Guds ande han gör så mycket innan det skedde. Polisen gjorde ingenting. Vi fick profetiska budskap till polisen så vi kände att Gud hade en väg. Men vet ni vad som skedde? Jag predikade om andedopet. Och jag hade ingen aning om att det kanske är några ofrälsta här. Och människor i Kina var så öppna för Guds ande. Alltså den underjordiska församlingen i Kina. De är som tvättsvampar. De bara sög åt sig Guds ande. Och att be för kineserna. Alltså jag älskade det. De tyckte jag skulle predika längre. Predika mer. Vi vill ha mer. Ingen som säger så här ikväll kanske. Men det är ingen fara. Jag kan predika en gång till. Eller en gång till. Och vet ni vad som sker? Andedopet bara flödade. Tungotalet bara göd. Höga rop. Höga decibel. De bad i tunga. Tårarna rann. Och så bad vi för sjuka. Flera blev helade. Och så blev jag drabbad av någonting som jag inte var beredd på. Det kom fram två styckna 18-20-åriga tjejer. Och jag undrade, vad är det nu? Och då säger tolken, de är inte frälsta. De vill bli frälsta. Och jag kände mig lite dum. Har jag missat att be med dessa till frälsning? Det har varit sån tungotal. Och det har varit sån vild bön. Jag menar, jag hörde ju inte min röst själv. Det var liksom vilt runt om. Alla bara ropade och jublade. Och anden föll. I den atmosfären kom anden med syndanöd. I den atmosfären av tungotal. Av andens gåvor. Av helande. Av mirakler. Drabbade Herrens ande två unga flickor i Kina. Ofrälsta. Och de kom och sa, vi vill bli frälsta. Och vi bara, jag tror det var Hanna och jag, vi bara bad för dem, tog deras händer och bad en enkel frälsningsbön. De blev frälsta direkt. Och sen blev de fulla med den heliga ande. Och vad är det jag vill säga? Vi måste återta andedopet i Sverige och tungotalet. Det skrämmer inte en enda människa förutom religiösa kristna. Syndare attraheras av tungotalet. Jag har sett det i Sverige också. Jag har sett det så många gånger i Sverige. När människor som inte är frälsta hör tungotalet. Då blir de nyfikna. Och sen börjar vi profetera. Och så ber vi för någon som faller i dem med Guds kraft. Eller så blir de helade. Och sen blir de också frälsta någon dag eller vecka senare. För de såg att det var på riktigt. Det var äkta. Är ni med mig? Så jag vill utmana varje person som hör mitt budskap. Låt oss komma tillbaka till andeutgjutelsen på pingstdagen. Tungor av eld kom över Guds församling. Tungor av eld kom över alla 120 mössen. Men när elden kom blev de lejon. Och jag tror svaret för Sverige är ett folk som blir drabbade en gång till med den heliga andes eld. Svaret för Sverige är att en gång till vill Herren fylla oss, tända oss, smörja oss och mobilisera oss till helig tjänst. En Herrens armé som marscherar frimodigt vart Herren än sänder oss. Amen! Jag minns när jag var och predikade första gången i Pakistan. Och jag var 25 år gammal. Herrens ande brann. Herrens eld brann. Men när jag står inför ett scenario jag aldrig mött innan. 4000 människor framför mig. Och det här är fjärde kvällen. Då kommer en sur man. Med fem stora bodyguards med gevär. Och marscherar rakt in i kampanjmötet.
Och jag inser att nu kan det gå illa. Varför är de här? Vi har predikat i den staden i 4 dagar. Och ropat ut Jesus i muslimsk stad. Och nu tänkte jag en splitsekund. Är min sista stund kommen? Jag vände mig om till pastorn. Han var kort och ganska bred. Eller tjock på ren svenska. Underbar pastor. Full av den helige ande. Och han bara ropade. Preach the gospel! Preach the gospel! Preach the gospel! Och jag bara insåg. Pastorn ropar. Predik evangeliet. Och den här mannen kommer närmare och närmare och närmare. Ställer sig bakom mig. Med 5 bodyguards. Stora gevär. Stora muskler. Sura miner. Och jag undrar vad ska hända. Men då känner jag elden brinner här. 25 år gammal. Det här är 16 år sedan. Och jag bara ropar ut. Jesus vill frälsa dig ikväll. Och så leder jag allesammans till frälsning. Många tusen blir frälsta. Och sen ber jag i Herrens andes smörjelse för sjuka. Och jag kan bara berätta för er. Mannen som stod bakom mig var borgmästaren för Pakistans 3:e största stad. Han hade en obotlig sjukdom i huvudet. Hade gått till läkare, tagit medicin, inget hade hjälpt. Han hade hört om mirakler och under och tecken i hans stad. Han hade kommit av nyfikenhet och se vad som händer. Och jag bara ropar ut i elden. I Jesu namn. Alla sjukdomar bryts nu i Jesu namn. Alla sjukdomsandar lämnar nu i Jesu namn. Och jag bara fick kunskapens ord och bara profeterade liv. Och jag bad ut helande och hälsa. Och när jag gör detta i elden, i smörjelsen, frimodig som ett lejon. Så lägger Jesus sin hand på borgmästarens huvud. Och löser han totalt från all sjukdom, all smärta, all plåga. Nästa dag vaknar han upp ur sängen. Har sovit hela natten fullständigt fri från all smärta. Han lyfter telefonen och ringer till den lokala tv-studion. Tänkte TV4, lokala TV4. Och bara ber dem skicka era tv-team till sista kvällen på kampanjen i Pakistan. Jag har blivit helad. Gör en dokumentär att Jesus gör hela sjuka här i Pakistan. Nästa kväll var det 5-6 tusen samlade. Och de filmade hela budskapet. All lovsång, alla vittnesbörd. Och sände det till miljontals muslimer i Pakistan. Att Jesus är på riktigt. Kan ni ge Jesus en applåd? Jesus är på riktigt. Och nu ska vi be här ikväll. Vi ska be här ikväll. Elden är A och O. Utan Guds ande hade jag aldrig kunnat predika i Pakistan. Och utan Guds ande kan inte jag stå här och predika. Och jag känner ikväll elden brinner. Och elden vill drabba dig här ikväll. Nu vill jag att vi bara kommer in för Jesus. Och vi ska börja med det viktigaste. Jag vill nu be med allesammans. Och jag ber att vi ställer oss upp med respekt inför en helig Gud. Och ni som är med på Vision Sverige. Jag vill att vi ställer oss upp i vardagsrummet. Ställ dig upp var du är. Och så vill jag att vi bara sluter våra ögon. För det viktigaste här ikväll. Det är att vi har våra synder förlåtna. Att du har ditt namn skrivet i livets bok. Att du vet att du vet att du tillhör Jesus. Att du är frälst. Att du är ett Guds barn. Så nu vill jag att vi allesammans ödmjukar oss inför Gud och omvänder oss från alla våra onda vägar. Och jag vill välkomna dig och jag vill inbjuda dig, vem du än är. Du må vara gammelfrälst, nyfrälst. Du kanske känner dig både ljummen och avfällig. Eller så vet du att jag är långt borta från Herren. Du kanske är en syndare som har levt i synd i många år. Men nu vill jag välkomna dig till Jesu öppna famn. Nu står jag som en evangelist med Guds kärlek flödande till dig. Bara slut dina ögon.
Jesus älskar dig så mycket. Jesus dog på ett kors för dig. Jesus lät sitt egna blod utgjutas för just dig. Och Jesus säger till dig ikväll, om du tar emot mig, om du tror på mig, om du bekänner mitt namn ikväll, så ska jag förlåta dig, rena dig och göra ditt innersta helt ikväll. Jag vill ge dig min rättfärdighet, säger Jesus. Jag vill förlåta dig. Jag vill ge dig ett nytt liv. Ja, ett evigt liv. Så nu vill jag välkomna dig och inbjuda dig att bara be den här bönen tillsammans med mig. Och jag välkomnar dig som är på tv. Bara säg den här enkla bönen med din egna mun. Och ni som är med här ikväll från Göteborg, låt oss be tillsammans. Käre Jesus, jag kommer till dig ikväll. Jag tackar dig att du dog för mig. Tack att du dog på korset för mig. Jesus, jag tror på dig. Jesus, jag öppnar nu mitt hjärta. Jesus, kom in i mitt liv. Förlåt all min synd, Jesus. Jag bekänner Jesus. Jag är en syndare. Men nu omvänder jag mig. Och jag lämnar synden. Jag lämnar världen. Jag lämnar Satans inflytande. Och jag ber dig, Jesus, förlåt mig. Rena mig. Befria mig. Fyll mig, Jesus, med din nåd. Med din sanning. Med din renhet. Med din rättfärdighet. Och ikväll tar jag emot dig, Jesus, som min Herre, som min frälsare. Och jag bekänner dig med min mun. Du är min konung. Du är min Messias. Jesus, jag vill följa dig varje dag. Resten av mitt liv. Jag vill ta upp mitt kors och lyda dig, Herre. Följa dig, Herre. Jag tackar dig, Jesus, att ikväll får jag bli ett Guds barn. Jag tackar dig ikväll att jag också får bli din lärjunge. Jag tackar dig ikväll att jag får resa på mig som din soldat i din armé. Och ikväll tar jag på mig fulla vapenrustningen. Jag tar på mig beredskapens skor. Jag tar på mig rättfärdighetens pansar. Jag tar på mig sanningens bälte. Jag tar på mig frälsningens hjälm. Jag lyfter upp trons sköld. Och jag lyfter upp andens svärd. Jesus, här är jag. Sänd mig. Använd mig. Jag säger ja till din kallelse. Sverige ska bli frälst. Herre, använd mig. Att bli din själavinnare. Och nu öppnar jag mitt hjärta för dig, heliga ande. Fyll mig ikväll. Smörj mig ikväll. Tänd din eld i mitt hjärta. Jag vill se, Herre, en ny andeutgjutelse. Jag ber, Herre, låt oss få se en ny väckelse. En gudasänd väckelse. Med mirakler. Med under och tecken.
med människors frälsning, med syndanöd, med helande, befrielse, andedop, med tungotal, profetior, drömmar och syner. Ja, allt ditt ord säger. Heligande, jag ger dig mitt liv. I Jesu namn. Jag bara vill välkomna fram Marie och Anders. Bara leda oss inför tronen. Och samtidigt som ni bara spelar lite med Anders och Marie, så vill jag att vi bara kommer inför Guds tron här ikväll. Vi ska be en sista bön om en liten stund. Men jag vill bara att Marie och Anders får bara ta oss inför tronen här en gång till. Men om en liten stund, vänner, ska vi be för Andens eld. Vi ska be för Guds Andes eld ikväll. Vi ska be att en helig ande får fylla dig. Tända dig. Men jag bara önskar att vi kunde välkomna den helige ande tillsammans. Låt Anders och Marie sjunga en lovsång, en bön om den helige ande. Och under lovsången så är du välkommen fram. Så ska vi be för dig. Att elden får falla här ikväll. Att du får bli uppfylld. Att du får bli tänd. Amen. Amen. Halleluja, halleluja, halleluja. Tackar Jesus. Korsa barandoria. Halleluja. Du är den som jag älskar. Du är hoppet som bär mig, Jesus. Du är allt för mig. Bara kom fram om du vill ha förbön ikväll. Är det sant det här? En silver och guld. Tack Jesus. Du är den som sonat min skuld. Du är kom fram så ska vi be för dig. Herrens ande vill fylla dig, tända dig just nu. Du är hoppet som bär mig, Jesus. Jesus, du är allt för mig. Långt mera värd än silver och guld. Du är den som sonat min skuld. Jag vill inte gå min egen väg. Nej, jag vill leva i din närhet. Kom, Herre, led mig varje dag. För jag har inte styrka att leva utan dig. Du är hoppet som bär mig, Jesus. Du är allt för mig. Långt mera värd än silver och guld. Du är den som sonat min skuld. Du är
skapa i mig, Herre, ett hjärta som är rent. Jag vill komma nära, se din härlighet. Som jorden efter vatten, jag törstar efter dig. Låt din ande nu få flöda över mig. Gud, var mig nådig. Var mig nådig, Gud. Var mig nådig, Gud. Tvätta mig ren. Gör mitt hjärta mjukt. Var mig nådig, Gud. Bara lyft era händer. Bara lyft era händer. Jag ska be mer, jag ska be mer. Bara lyft era händer. Bara sträck dig efter Jesus. Jorden efter vatten, jag törstar efter dig. Låt din ande nu få flöda över mig. Gud, var mig nådig. Var mig nådig, Gud. Var mig nådig, Gud. Tvätta mig ren. Gör mitt hjärta. Heliga ande, jag bara ber att din eld faller över allesammans. Låt oss bara be nya tungor. Där du är, där du står, där du sitter. Bara tala nya himmelska tungomålet. Heliga ande, jag bara ber att du fyller allesammans. Herre, tänd din eld inom oss. Herre, jag ber för var den som är med på Vision Sverige. Herre, tänd din eld inom allesammans. Tänd en eld i våra hjärtan. Herre, jag ber om en ny eld över Sverige. En ny väckelse eld i Sverige. Tänd den här ikväll. Tänd den i Göteborg. Tänd den över hela Sverige. Herre, tänd oss. Fyll oss. Herre, låt din eld drabba hela landet Sverige. Herre, jag ber att din eld får falla en gång till över Sverige. Fyll oss. Smörj oss. Förlös andens gåvor en gång till, Herre. Heliga, låt elden brinna från denna kvällen. Låt det brinna, Herre, från denna kvällen. Herre, jag ber om profetisk eld. Jag ber om evangelistisk eld. Jag ber om apostolisk eld. Res upp väckelsebärare. Res upp eldsmän och eldskvinnor. Res upp eldskvinnorna. Res upp eldsmännen i Sverige. Herre, jag ber att du reser upp profeter med elden i Sverige. Res upp apostlarna med elden ifrån himlen. Res upp evangelisterna med elden ifrån himlen. Herre, jag tackar dig att du reser upp fotfolket. Bedjarna, lovsångarna, väktarna på muren. I Jesu namn. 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 Med stor förväntan. Halleluja. Guds folk som tror och vill. Det brinner en eld med kraft att förändra. Helige ande är här hos oss. Under blåser en vind med stor förväntan. Över Guds folk
Halleluja. Låt oss ge Herren en fantastisk applåd. Halleluja. Vilken kväll. Vilken kväll. Tack underbara vänner för att ni har varit med här med oss. Tack för att ni har kommit upp ur skogarna i Småland och kommit till vackra Göteborg. Halleluja. Halleluja. Innan vi avslutar så vill jag bara påminna er om några saker, ni som är här. Ta gärna med den här broschyren. Det finns några på stolarna, det finns flera där ute. Det är en fantastisk broschyr, så inte bara är den fin att titta på, men den har med sig några budskap så jag tycker att du ska studera lite närmare och få verkligen få tag på. Vi leder lite olika arbeten, min fru och jag, och den här broschyren berättar lite mer om det. Och vill du ha kontakt med oss så ligger det även här i kontaktkorten på stolarna. Där, om du vill liksom få regelbunden information, för varje vecka så skickar vi bland annat ut ett nyhetsbrev via mail. Och vill du vara med och stödja arbetet på månadsvis eller kvartalsvis och så vidare, så ta gärna med den och fyll i den. Till allra sist så vill vi slå ett slag för våra bibelskolan. School of the Supernatural Sweden. Det som är väldigt spännande, att den här skolan kommer igång lördag den 10 mars 2018. Och då var Marcus tillsammans med oss och här Mattias van der Steen och öppnade skolan. Så till du som tittar på och till ni som är här, gå in på webbadressen schoolofthesupernatural.se. schoolofthesupernatural.se. Där kan du läsa mer om tider och stunder och vad vi har på gång. Det kommer fem fantastiska events och många fler talare utöver hösten. Bara inom innan det här året är över så har vi tagit hit 40 olika talare. 40 olika talare för att välsigna detta land och välsigna Sverige. Så ta gärna med dig. Ta bild på det här där du sitter och fast du som sitter och tittar på, lägg märke till den här namnet, den här bilden och adressen School of Supernatural. För det kommer mycket spännande framöver. Halleluja. Vi har några minuter till. Och tycker vi ska be för dem som sitter och tittar på. Men du vill kanske säga något innan. Mm. Vi vill resa upp, precis som Markus har sagt, lejonen som väcker ifrån att vara en liten mus till att bli ett lejon. Jag läser just nu en bok som heter Andliga vikingar med Kjell Sjöberg. En gammal bok om krigarna. Och jag tänker, vi vill resa upp de andliga vikingarna i Sverige igen. Där vi vet vilka vi är. Fyllda med identiteten av att vara en som intar, någon som tar tillbaka territorier, någon som bara utbreder Guds rike. Det är det vi vill se i Sverige, som är tända med Guds eld. Vi längtar för att se en ny reformation i vårt land, en reformation av Jesus väckelse i Sverige, fyllda med den helige ande och eld. Det längtar vi efter att se. Halleluja. Så ni är jättevälkomna hit till Göteborg att hälsa på oss. Amen. Men låt oss be. Halleluja. Gud, jag tackar dig Fader för vad du har gjort den här helgen, Fader. Jag tackar dig Fader för du har tänt en längtan i våra hjärtan. Du har tänt en hunger och en törst att få bli förnyade, att få förnya våran överlåtelse till dig Jesus. Du har tänt en hunger och en eld att betala priset, att lägga ner vårt eget liv, att dö ifrån oss själva och att springa med den kallelsen och utkårelsen som du har lagt för oss, för att springa med väckelse elden Fader. Jag tackar dig Gud för vad du har gjort den här helgen. Jag tackar dig Gud för det vad du gör i Sverige. Tack Fader, för att elden ska brinna starkare i vårt land i Jesu mäktiga namn. Vi kallar på den, vi kallar på den. Vi lockar fram den i människors hjärtan igen i Jesu namn. Halleluja, vi vill tacka var och en som har kommit hit, för att ni har tagit vägen hit, kort eller lång avstånd. Tusen hjärtligt tack för att ni har varit med här. Gud välsigna dig, kör försiktigt hem, eller åk försiktigt hem. Det är, jag hoppas, i Danmark eller andra platser runt om i Sverige.
Gud välsigne dig verkligen från våra hjärtan. Så syns vi antingen 26 och 27 juni eller då senare ute i augusti och september. Men vi vill uppdatera er löpande, som man säger. Halleluja. Tack för ikväll nu. Och så tycker jag vi avslutar med, har ni en härlig gospelsång? Halleluja. Så tar vi det nu. Gud välsigne, tack för idag. Tack för också ni som har tittat på. Halleluja. Amen. Vår Gud här är hjälte, han mitt ibland oss bor. Han dansar ut av glädje, han fyller oss med tro. En hjälte som kan frälsa, en hjälte som kan frälsa. Den helige ande är här hos oss. Blåser en vind med stor förväntan över Guds folk som tror och ber. Det brinner en eld, det brinner en eld med kraft att förändra. Helige ande här hos oss. För segern är vunnen, Jesus här det är. Dödens makt är bruten, en ny tid är här. All ära till Jesus, all ära till Jesus, all ära till Jesus, all ära till Jesus. Den helige ande är här hos oss. Det blåser en vind med stor förväntan över Guds folk som tror och ber. Det brinner en eld, det brinner en eld med kraft att förändra. Den helige ande är här hos oss. För vår Gud är en hjälte, vår Gud är en hjälte, han mitt ibland oss bor. Dansar ut av glädje, han fyller oss med tro. En hjälte som kan frälsa, en hjälte som kan frälsa. Den helige ande är här hos oss. Det blåser en vind, det blåser en vind, det blåser en vind med stor förväntan, med förväntan över Guds folk som tror och ber. Det brinner en eld med kraft att förändra. Den helige ande här hos oss. Det blåser en vind, det blåser en vind med stor förväntan över Guds folk som tror och ber. Ja, det brinner en eld med kraft att förändra. Den helige ande är här hos oss. Segern är vunnen, segern är vunnen, Jesus här är. Dödens makt är bruten, en ny tid är här. All ära till Jesus, oh, all ära till Jesus. Ja, den helige ande är här hos oss. Det blåser en vind, det blåser en vind med stor förväntan, och med förväntan över Guds folk, oh, Guds folk som tror och ber. Det brinner en eld med kraft att förändra.